Jag är gammal nog för att komma ihåg att en semester innebar 36 bilder, en rulle film. Ja, vi var på en helgutflykt, jag, min fru och min son, och vi fotade allihopa och det blev 2100 bilder. På bara några dagar! Och för att förstå vad du ska ha Lightroom till, så tänk dig in i följande. Du kommer hem från en fotografering och för snabbt över 1000 bilder från kameran. Du kan titta igenom dem på helskärm, märka ut dina favoriter och skicka några till papperskorgen. De absolut bästa bilderna fixar du i ordning med färg, ljus och kontrast. Vissa bilder är väldigt lika så du bildbehandlar bara en och kopierar bildbehandlingen från den till de andra. Några specialbehandlar du med någon effekt, typ svartvitt. Och Du lyckas även rädda två stycken bilder som hade blivit väldigt mörka vid fotograferingen. Sen mejlar du de tio bästa till en kompis och lägger upp din absoluta favorit på Facebook. Allt detta på under en halvtimme. Nästa vecka har du lite tid för bilder igen. Din grundsortering är kvar och nu skapar du en bok från den här bildmappen och flera andra. Först bygger Lightroom hela boken automatiskt och sedan skräddarsyr du några egna sidor innan du trycker på beställ. Boken kommer i posten om en vecka. Lightroom är designat för många bilder. Det passar dig som vårdar ditt fotoarkiv ömt och gärna skapar både papperskopier och böcker och publicerar bilder online på olika ställen. Ingenting av detta är unikt. Det finns flera program med liknande funktioner. Det finns dock tre saker som gör att Lightroom står ut i mängden. Det är ett yrkesverktyg. Resultatet blir alltid av högsta kvalitet. Bilderna blir snygga helt enkelt. Proffs använder Lightroom likväl som amatörer. Det är väldigt enkelt. Programmet är logiskt och din hjärna kan fokusera väldigt mycket på bilden istället för på verktygen. Och det används av många. Tips och guider finns på nätet, i tidningar, i videokurser och i bokform. Lightroom är ett fantastiskt program. Det är kul att lära sig och kul att arbeta i.